I vanliga fall brukar vi berätta om kvällens program efter nyheterna. Men nu råkar vi ha en stund över, så ikväll gör vi det före Aktuellt istället. Efter Aktuellt och väder kommer 18.05 Mellan himmel och jord. Aktuellt nyhetsmagasin om religion i Sverige och världen. 18.35, sista avsnittet av Stolta Ankans irrfärder. Det är dyster stämning ombord på Stolta Ankan, men Snok och Fink får sitt välförtjänta straff till slut och det blir stor final. Textad repris av julkalendern klockan 19 och 19.20 Mitt i naturen. Den här gången träffar Gunnar Arvidsson och Bertil Wallin den nya Skansen-chefen Eva Nordensson. Klockan 20 är det dags för Bengt Feldreichs traditionella samtal med några av årets Nobelpristagare. Snillen spekulerar. Programmet är inspelat på Stockholms slott i Bernadottebiblioteket och det kommer att sändas också i många länder utanför Sverige. 21 Aktuellt och väder och sist den här söndagskvällen i TV1 klockan 21.15 presenterar Sten Frykberg Musik för sin tid, Bach och Luther. Ikväll handlar det om musiken i kyrkan. Och nu så väntar vi på Aktuellt. Afton.